I den här uppgiften så ska jag förenkla de här fyra beräkningarna, eller de här fyra uttrycken. Och Då tittar jag på a-uppgiften och jag har x delat med 4 dividerat med x genom 8. Så när det är division så skulle jag ju ta och invertera den här nämnaren och så multiplicerar jag täljaren med den inverterade nämnaren. Så jag får alltså x delat med 4 multiplicerat med 8 dividerat med x. Och här ser jag det att x dividerat med x Det blir, går en gång och x dividerat med x det går en gång. Sedan har jag 4 dividerat med 4 det går en gång och 8 dividerat med 4 det går två gånger. Så jag får 1 multiplicerat med 2 som är 2. 1 multiplicerat med 1 det är 1. Alltså den här divisionen ger resultatet 2. I b-uppgiften så gör jag på samma sätt. Jag tar det första bråket. 4a dividerat med 5. Och så sen har jag division 2a i kvadrat genom 15. Och det här kan jag ju skriva som en multiplikation där jag har inverterat det här bråket. Så att det blir då 15 dividerat med 2a i kvadrat. Och Nu tar jag och försöker förenkla det här, den här multiplikationen så mycket som möjligt. 15 går att dividera med 5 och 5 går att dividera med 5. Och 15 dividerat med 5 det är 3. 5 dividerat med 5 det är 1. 4 och 2. 4 går att dividera med 2 och då blir det 2 och 2 går att dividera med 2 så blir det 1. Sedan har jag A här och här har jag A i kvadrat så A går att dividera med A då blir det 1 och A i kvadrat går att dividera med A så blir det ett A kvar här. Så, så här har jag 2 multiplicerat med 1 multiplicerat med 3 så här uppe har jag 6 och här nere har jag 1 multiplicerat med 1 multiplicerat med A Alltså, jag har ett A här. Så Resultatet i B det är 6 dividerat med A. I C-uppgiften så har jag följande. Jag har 9 dividerat med 3x genom 28. 9 det kan jag skriva som 9 N-delar dividerat med 3x genom 28. Och det här då, den här divisionen kan jag skriva som en multiplikation där jag har inverterat täljare och nämnaren i det här bråket som jag ska dividera med. Så jag har 9 genom 1 multiplicerat med 28 dividerat med 3x på det här sättet. Och så tittar jag 9, det går att dividera med 3. Och 9 dividerat med 3 det är så mycket som 3. Så, och 3 dividerat med 3 det är 1. Jag måste dividera med samma siffra både i täljaren och i nämnaren någonstans. Och Här då så hittar jag en fler möjlighet att förenkla. Så jag har 3 multiplicerat med 28 och det är 84. Och Här har jag 1 multiplicerat med 1 multiplicerat med x. Så resultatet blir 84 genom x. Och I sista uppgiften så har jag 12 dividerat med 5z. Så 12 dividerat med 5z. Sedan ska det divideras med 21. Och 21 det är detsamma som 21 dela på det här sättet. Och då kan jag skriva det här som en multiplikation. Jag skriver 12 delat med 5z. Multiplicerat med och så inverterar jag den här nämnaren, det här andra bråket. Så jag får 1 genom 21. Sådär. Och sedan så ser jag här att 21 det går att dividera med 3. Och 21 dividerat med 3, det är 7. 12 dividerat med 3, det är 4. Så 4 multiplicerat med 1, det är 4. 5 multiplicerat med 7, det är 35. Så 35 z. Så där har resultaten i det.